Det är dags! Det är dags för konduktören att komma tillbaka. Det är dags. Jocke alltså. Vill inte ens komma hit och spela. Nej. Konduktörerna är tillbaka. Så det är väldigt mycket som har hänt i på den här servern sen jag spelade in senast. Så för att försöka få er liksom up to date. Jag slutade spela på den här servern och sen så kom jag tillbaka för ett litet tag sen och började bygga en massa. Så jag tänkte att vi skulle gå igenom det lite snabbt och sen ska vi fortsätta där vi var sen då liksom. Så jag tänkte att jag skulle göra en liten snabb rund tour liksom. Så här har vi lite som en smedja, kanske ska visa hur det ser ut lite mer noggrant på utsidan. Så här ser det ut. Och det är ju som sagt, jag försöker med någon slags brittisk Victorian stil. Så ja. Inte jättemycket inredning, men jag ska försöka lägga lite mer tid och fokus på det sen. När jag har fått upp en liten by i alla fall. Liksom själva grunden av byn. Jag har en idé hur min by ska se ut liksom. Sen kan vi gå hitåt. För här borta så har vi ett bibliotek som är byggda. Så här ser det ut. Så här ska det vara som ett stort centrum här sen med lite marknadsstånd och lite sådana grejer. Så just nu ser det ut så här i biblioteket. Jag har inte samlat ihop till bokhyllor än riktigt. Men det ska komma där sen. Och sen så här ska jag ha lite villagers också som står och säljer. Och han säljer då mendingböcker. Sen fortsatte jag vidare och bygga hitbot. Och här borta har jag då ett lagerhus. Ett lite större lager än jag hade förut i alla fall, som var i det huset innan. Jag tycker det ser helt okej ut. Sen här då håller jag på att bygga ett smälthus där jag ska liksom ha en sån här auto-smältmaskin liksom. Sen här borta så har jag en liten, eller jag har typ påbörjat en träfarm, även om det är lite ostrukturerat just nu, men det ska vara lite mer strukturerat senare sen. Jag satte det mest här bara för att ha en plats nu där jag kan ha lite trä liksom. Men det ska bli mycket mer strukturerat senare sen liksom. Så det var en väldigt kort rund tour. Vi har ju Andres. Just det, jag har en mine här förresten. Det glömde jag visa också. En mine. Den går ner i marken. Och sen en 20-kin farm. Så jag kan göra bokhyllorna i biblioteket. Ja. Men vi har ju även Andres ställe som bygger här. Och jag kommer inte visa så mycket av detta stället. Utan jag tänker att vill ni se André bygga, eller Andan som han heter i Minecraft. Om ni vill se han bygga på detta stället så kan jag rekommendera att gå in på hans YouTube-kanal och följa honom där. För att han kommer nog att lägga upp lite videos. Länk i beskrivning så kan ni följa han där också. Och vi kommer nog säkert börja göra lite videos tillsammans också i framtiden. Så det kan vara värt att lägga en follow på honom. Så jag hade tänkt att då fortsätta där jag var, vilket var att jag höll på att bygga det här huset. Men innan jag fortsätter huset så kan jag visa er min idé hur staden ska se ut. Här var en vacker bild. Här har vi en liten karta som jag ritade över hur jag vill ha min by.
Lite har jag byggt redan, som ni kanske ser. Till exempel här har vi smedjan, här har vi biblioteket, här har vi smälthuset, här har vi lagerhuset. Och sen ska vi ha lite fler hus här och ett marknadsstånd. Det vita är vägarna. Och här ska vara vägar också sen. Här är kanske lite natur som vi ska fylla på lite med. Här har vi träfarm som ska vara sen liksom. Så det är liksom en liten plan som jag har ritat upp över hur jag vill att mitt ställe ska se ut. Vi har smält lite. Det ligger fortfarande lite clay där i, men vi kan faktiskt ta detta och försöka bygga lite mer. Så jag kommer nog blanda lite både timelapse men även fulla bygg session när, som ni ser här nu liksom, när jag bygger så här. Så får ni kommentera helt enkelt vad ni tycker om mitt sätt att göra de här videorna på. Så får vi se hur långt det här kommer att vara. Vi ska ha lite koppar har jag faktiskt tänkt mig, för att jag vill att det ska vara en liten rand här uppe som det ska vara sån här oxidized copper. Nu har inte jag tillräckligt med koppar som ni ser. På ett sätt hade jag velat försöka kanske ta bort typ, här behöver vi inte ha en koppar, här kan vi ha något annat stället. Bara för att försöka spara in lite på koppar. Det viktigaste är att det syns på utsidan liksom. Men vi skulle behöva lite mer kol. Så jag tänker att vi kanske ska dra på en liten kolrunda. Och här har vi hittat lite kol. Får se hur mycket det här blir. Bara. Så detta kanske räcker för att smälta den klein som är kvar. Får jag nog dock vill... Alltså, kan jag bara själv att smälta all klej. Men jag har lite koppar som jag inte har smält. Som jag kanske borde prioritera nu med den här kolen. Så där, då har vi hämtat lite kol. Nästan två stacks. Så jag tänkte att vi ska ta med all koppar som vi har. Som borde ligga här. Ja. Och sen tar vi den här. Lägger in all kol. Och sen tänker jag att vi tar ut all clay. Men först lägger vi in all koppar. Bara så att vi grillar koppan först, tänker jag. Så väntar jag bara på den. Så, då kör vi igång. Så där, då är det bara att vänta helt enkelt på att vår koppar ska bli färdig. Jag vill bara se hur det ser ut om man hade satt såna här. Bara för att göra den här fontänen lite extra speciell kanske. Och jag tror det kan funka ändå. Om vi kanske till och med sätter lite såna här lanterns här. Jag vill bara se hur detta kan se ut om man hade satt såna här uppe. Det kan nog funka. Jag vill ha lite ljus här, för jag vill att detta stället ska lysa upp under natten. Så det kan nog funka bra. Så då är koppan i stort sett klar. Jag tror att den här koppan kommer räcka runt. Jag tror vi inte behöver mer koppan så där. Då fyller vi på de sista platserna här. Helt ärligt, vi kan nog fylla på även här också nu. Nu har vi ganska mycket så. Så något sånt där, tänker jag mig. På en om vi dock skulle vilja, jag tror vi kanske ska även fylla på här också. Så att det blir över hela liksom. Så jag tänker mig att vi ska bygga något slags tak här nu. I typ så som jag tänker mig. Kanske dock att... Vi bygger vidare så får vi se helt enkelt. Ja, men kanske. Alltså det ska ju bara se mest ut som en fabrik. Man kanske kan göra någonting på toppen på de sidorna där uppe. Liksom som typ två... inte rör man typ. Jag vet inte vad man ska säga. Nu är frågan hur vi ska koppla ihop det här med... det taket för att det ska se okej ut. Egentligen vi skulle bara kunna... Kanske bara ha simpel... Som sagt, det här taket kanske inte behöver se det coolaste ut, kanske. Samtidigt som kanske... om vi hade kört trappor här, kanske. Vi kan börja med så här. Så där, då var alltså det här taket färdigt. Ser ändå helt okej ut. Det är ändå som sagt bara en fabrik, så det ska inte kanske se...
så där riktigt ut. Sen får vi se om jag kanske lägger till de här pelarna här sen. Men just nu får fabriken se ut så här, tror jag. Men jag tror nästa projekt kommer bli att sätta en någon slags växthusfarm här i bakgrunden typ. Som kommer gå in i fabriken, som kommer att ge... jag kommer göra någon slags vad heter det? Bambufarm kanske. Så att den kan stora lite fuel här liksom. Bambu är inte det bästa att grilla med, men jag tänker att det blir någon slags passiv inkomst, eller så passiv liksom fuel farm typ liksom. Sen så kommer inte det liksom räcka i längden. Oj, nu bygger jag fel. Det kommer inte räcka i längden om jag kommer grilla mycket liksom. Så det kommer vara värt att tänka på det i framtiden, men just nu får det här duga liksom. Men så där, då är alltså i stort sett den här färdig då. Ser ut som det. Detaljer kommer lägga till oss själva. Men jag tror jag vill nog försöka fokusera på min bambufarm. Så att jag har liksom en passiv fuelfarm liksom. Så det kommer fixas här bakom då. Men jag funderar på om jag kanske ska timelapsa det. Eller om jag bara ska bygga det off-cam. Om jag väljer att göra det så kommer ni få se en timelapse nu. Men det var allt för den här videon i alla fall. Så tack så mycket för att ni har kollat på den här. Hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på. Lägg gärna en tumme upp i så fall och skriv en kommentar. Och så hörs vi snart igen. Ha det bra. Hej då.